Då ska du visa en korrekt förenkling och då skriver jag om uppgiften här en gång först. 5x subtraherat med x adderat med 3 x adderat med 2 på det där sättet. Och så sen så skriver jag den här första delen här, 5 stycken x subtraherat med och sen skriver jag en parentes här och sen multiplicerar den ena parentesen i den andra. Så x gånger x blir x i kvadrat. x gånger 2 det blir 2x. 3 gånger x det blir 3x och 3 gånger 2 det blir 6. Ta bort parentesen och byter tecken. 5x minus x i kvadrat minus 2x minus 3x och minus 6. Sådär. Okej. Okay. Och när jag har kommit så här långt så tar jag och tittar på det här då. Ehm, och ser om jag kan förenkla det här på något sätt. Jag har 5 stycken x minus 2 stycken x och minus 3 stycken x. Så det här är ju lika mycket som det här men med ett minustecken. Så 5x minus 2x och sen minus 3x då tar de ut varandra. Så kvar här blir minus x i kvadrat minus 6. Så där har jag den korrekta förenklingen av den här uppgiften.